1331. En TV kan ha olika förhållanden mellan bredd och höjd på bilden. Alexandra mäter bredden på sin TV till 56 cm och höjden till 42 cm. Bestäm enklaste form förhållandet mellan 56 och 42. Här är 56 och 42. Jag kan börja med 2. Jag kan förenkla det. Enklaste form, ja. Så vi måste förenkla. Förkorta. Genom att dividera. Först med 2 kan vi börja med den. 28 där. Det här är 21. 28 kan vi dividera med 7. Det är samma med 21 också. Så har vi 4 tredjedelar. Så har vi 4 tredjedelar. Den heter standardformat, sådana tjock TV som ni har förut, inte widescreen. De flesta nu har widescreen, så heter den här 16:9. Det är den som vi har nu. Den som vi har räknat det här som är standardformat som vi har haft förut, för länge sedan. Tjock TV till exempel. Men den här är det nya formatet då. Den heter widescreen.